Det är väldigt viktigt att vi gemensamt i samhället tar ett större ansvar för vattenfrågorna nu och i framtiden. Vi ser att de utmaningarna som finns med klimat och miljö innebär allt större förändringar i vår omvärld, både internationellt men också i Sverige. Därför är det viktigt att det inte bara enskilda aktörer, enskilda kommuner eller staten enbart tar det här ansvaret, utan vi måste gemensamt se vad kan vi göra här och nu och vad kan vi göra långsiktigt för att säkerställa att vi har god tillgång till vatten i framtiden, både dricksvatten men också för att klara industri och den gröna omställningen, men också för att möta just de förändringarna som vi ser i och med ett mer förändrat klimat i vår omvärld.